Ja, tack. I den senaste videon när jag gjorde en Therese testarteknik så provade jag Makey Makey, ni vet när jag gjorde piano utav selleri. Idag så ska jag äntligen få testa en 3D-printer och jag ser fram emot det så mycket. Jag gör ju alla de här tre videorna i samarbete med Teknikföretagen som hoppas kunna inspirera fler tjejer till att söka till teknikprogrammet, men killar också såklart. Och jag tror att en vanlig missuppfattning är att går man teknikprogrammet så blir man elektriker. Men man kan bli så mycket mer än elektriker för att man går teknikprogrammet. Så det är det som jag hoppas kunna visa er med den här serien. Så idag ska vi som sagt testa den här 3D-printen och det ska bli så kul. Okej, kom. Jag är på Makers Park i Gamla stan här i Stockholm. Och här är Arthur som jobbar här. Välkommen. Och det första som vi ska göra nu. Jag ska göra ett smycke har jag tänkt. Ett halsband. Mm. Så vad är det första man gör då? Så vi ska titta på bilder, att ta inspiration. Just det. Ja. Sen du ska rita någon som du vill göra. Och sen vi ska använda Tinkercad. Och sen printa. All right, så då börjar vi och kolla på lite inspirationsbilder och sen skissar vi. Jag ska försöka att skissa upp en diamant här till halsbandet. Mycket bra. Och sen här man kan så där. Där har vi den. Så har vi skissat upp den här, vi har designat den i det här 3D-programmet. Så nu så tar vi med oss den här filen bort till 3D-printen och printar det. Så det här är den vita plasten som vi ska använda. Mm. Kan den sitta så eller behöver den sitta så? Nej, det är första skiten. Det blir lite. Ja. Och nu. Oh my god! Här har vi den. Så här blev smycket som vi gjorde i 3D-printen, den lilla diamanten. Och vi kommer tävla ut 50 stycken likadana såna här smycken på min Instagram. Så ifall du vill vinna en sån här så kan du läsa informationsboxen, tävlingsregler och sånt där. Och i nästa avsnitt utav Therese testar teknik så kommer vi vara hemma hos mig. Så kommer jag äntligen visa er vad jag använder för teknik när jag filmar och gör mina videos. För att jag vet att det är jättemånga som frågar. Så då kommer jag visa er redigeringsprogrammet, mina kameror, ljussättningen, mikrofon, allting kommer jag visa er. Så kika in då också. Vi ses då, hejdå! Thank you.